Så det blir svårt, vi får vänta in de här 12 klockslagen också innan att vi får lugn och harmoni i starten. Vi ser att alla de startande finns på plats. Och det är att nummer 82 har vi då Frida Bindén, det är nummer 83 Anna Lindholm, det är nummer 84 Ulva Odemar, det är nummer 85 Anna Lind och det är nummer 86 Stefan Stojanovic. De alltså springer utom tävlan kan vi säga, men som vill få chans att springa ett 50 meter klopp så här i slutet på vansäsong. Den möjligheten är ju via. Fortsatt vått krut i patronerna, men start som. Nu ut handen och då är de iväg, fyra tjejer och en kille, och det är Frida Lundén och Stefan Stojanovic som hamnar längst fram. Anna Lindholm in på tredjeplatsen, Anna Lind fyra och Ylva Odemark på femteplatsen. Både Frida och Stefan har ambitioner att komma ner säkerligen på någon tid som börjar på 16 minuter. Och det känns som fältet ganska direkt i utsprint med Frida, Stefan och Hanna som trio. Så en liten lucka ner till Anna från Rånäs och till en liten lucka då till Ylva från studenterna. Första varvet snart avklarat. Och det har Frida gjort på 79 sekunder. Och det är ett bra upplägg för att kunna komma ner mot tider under 17 minuter. Om man hjälps åt kommer det kunna vara tre stycken i alla fall som pris med det här tempot. Då går Stefan fram efter 1,5 varv. Tar över ledningen och då verkar det som det också sker en viss tempohöjning. Och det är då Stefan Stojanovic, Frida Lundén och Anna Lindholm i en utdragen tempfrio. Med Anna Lind på fjärde platsen och Ylva Odemark som femma. Första på 100 meterna, strax avklarade av Stefan där. Gjorde en 80-runda och en 82-runda då på Frida, strax före Anna. Första kilometern avverkad när de kommer ner till målet. Nästa gång, klockan har just passerat
tre minuter. Stefan har gjort det på Leon 18,5 och så kommer det till Ida och han har gått med 3,22. 3,28 på Nadine. Det är perfekt fart till Vack, kom igen. Och med 58 på Ida. Stefan har bestämt sig för att köra sitt eget lopp. Fortfarande hänger Anna någorlunda med Frida i den kvinnliga täten. Lite högre bara. Bra. Bra, bra. Och då har vi Stefan på ålderdomssidan efter att ha avverkat 1600 meter. Fyra första varven. Och så Frida och Hanna fortfarande med en 5, 6, 7 meters lucka. 5 meter lucka kanske ska jag säga. Och vilka är det som hittar från Habitatserien och ett par sekunder under 3.20 för Stefan, ett par sekunder över för Frida och Hanna på första kilometern. Och 3.20 far hela vägen är ju 16.40, ja det är kanske rätt. Så där har ni lite tung regler för vilka tider som är möjliga. Strax 2000 meter avklarat för i första hand då Stefan. Så ser vi att Frida har gått ifrån Hanna lite grann igen. Första kilometern har alltså gått in 18 för Stefan. När han nu passerar 2000 meter så har han gjort den andra kilometern på 3,17. Och Frida 6.48 och så 6.49 på Hanna. Och så har vi Hanna Lind vid 2000 meter på 7.05. Då var den andra kilometer på 3.37 för Anna. Och sen så har vi Uva upp mot 2000 meter. Då var det 7.30 ganska precis efter 2 kilometer kan vi säga. 7.05 ungefär, Anna. 7.05. Anna, Ali! Han
kan vi notera så att genom Stefan hade två ganska jämna kilometer på 3.18,5 och 3.17,5. Då var det för Frida 3.22,5 och 3.26. Och det gör ju att Stefan, som nu passerar ner vid målet efter drygt halva sträckan på 1600 meter, ligger fortsatt bra till för en tid. Klart under 17 minuter. Och den möjligheten finns nog fortfarande också kvar för Frida och Hanna om man klarar av att hålla tempot uppe på den andra halvan. Nästa gång alltså tempot har sedan ner i målet så är det efter 3000 meter. Anna Lind på fjärdeplatsen i loppet och Ugoldemark på den femte. Då ska det bli 3000 meter passeringar om en liten stund i första hand då för Ugoldemark och Stefan som vi ser i början på upploppsrakan. Och det verkar som Stefan håller tempot bra också under den här 3 kilometer, passerar på 9.56. Och det innebär 1 kilometer på 3.20. Och den 3000 strax då för Frida och Anna. Frida, inte mycket kvar. Försök öka lite bara. Kom med Anna, är riktigt bra. Du ligger i ny färskfart. Och då var det senaste kilometern för Frida på 3.30. Strax har vi också Anna Lind framme vid 3000 placeringen. Bra Anna, 10.45. Då var det senaste kilometer på 3.41 för Annas vidkommande. Stefan passerar ner i målet igen. Och strax ner för Uva på 11.21. Fart från strax över 19. Senaste kilometer på lite drygt 3.50. Bra Frida, bra du som bra. Och då har vi Stefan på bortre långsidan. Och redan i det kvinnliga loppet mitt i målkurvan. Alltså Frida Lundén från Studenterna. Och det är ju ingen riktigt dramatisk kamp på placeringarna. Den minsta luckan är den vi har mellan Frida Lundén och Hanna Lindholm som det handlar om en 15 meter, kanske 20. Bra,
Följande Stefan. Nej, bra slått in ökning! Han och 20 per kilometer kan komma fram på 13 och 10. Bra, han är fortfarande en chans på bärs. Han baserar på 13, 15 och en halv. Och då innebär det att han just nu då, om man fortsätter det här 5, skulle landa på en sluttid av 16. 30, lite drygt. Då har vi också Vita och Hanna på väg upp mot 4000 meter placering. Frida är där nu på 13.58 för Hanna. Då var det en kilometer på 3 och 34 för Frida, 3.35 för Hanna. Strax också Hanna Lind vid 4000 meter. Passerar på 14.26. Kom igen, sista tar du! 40. Bra, Hanna! Det är sista varvet på handen. Ja. Då har vi en löpare kvar som går ut på den avslutande kilometer. Och det är Ylvas som strax ska framme vid 4000 meter. Så kommer Stefan nere på upploppsrakan. Bra, Anna! 15.11. Sista varvet nu! Och det var den sista varvningspasseringen för Stefan. Som spilar upp lite extra. Nu är han ute på det sista varvet. Vi hade 15.09 som kilometer vid 4000 för Ylva var 3 och 48 kilometer. Men nu har vi Stefan som jagar mot mål och det gör snart också Frida Lundén och Anna Lindholm. Har halva upploppsrakan kvar ungefär innan man går ut på sina respektive slutvarv. Ganska fritt, 16 minuter, 16.02. Och Anna på 16.06. Och det är lite knappt där kan vi konstatera. Luckan har inte vuxit mellan dem på slutet. Och sen kommer då spurtan mot mål. Segraren totalt i loppet, 14-åringen Stefan Stojanovic. Och han har avslutat riktigt fast. Kommer i mål där på 16.31. Sista varvet för Anna. Sista kilometern gick på 3.16 för Stefan. Det var den snabbaste kilometern i loppet när han gick på slut. Och sen har vi då Frida och Hanna i sista kurvan. Ettan och tvåan i loppet för kvinnor. Och även då ettan och tvåan på DM. Och det blir så att Frida håller undan. Men luckan är inte så där väldigt stor. Frida strax i mål på en tid som hamnade på 17.23 och så 17.25 ungefär för en stark avslutande Hanna Lindholm. Och då har vi Anna Lindin från Rånes på det här mål. Kommer också att klara 18 minuters gränsen. Kan säga då att när hon vann här för 15 år sedan så var
tiden 17.20 och vi var ungefär 17.58. Jag tror att det var trampat igen, eller? Ja, det känns nästan bättre. Så det är en imponerande stabilitet med alltså 15 års mellanrum och långt, klart under minuter. Och så har vi Gruva Odemark på gång. Och det här blir en studietid någonstans på 18.40. Inom läge! Kom igen nu! 119! Och då blir det en liten peppare också för Ylva. Som då också klickar in sin snabba 10 meter på den sista. Och där på 18.47. Och då var det den sista 10 meter på 3.38. Och hur vi har haft på första kilometer, sen har det gått lite långsammare, men framförallt har vi haft kvar med en bra fas. Anna Lind kan få lite överhållshändelse, så kan vara med på en prisutdelning här också. Så har vi nog fått ut hela gängen. Strax. Och vi är också, om Stefan, så är han också kvar, så är också välkommen till Lidfallen. Nej, men det var bra. Och du ser hur det var. Jag kan ta bara in att Anna får hinna hämta sina överlagskläder där borta. Så att, vi kan ju berätta Anna lite grann om det här loppet. Det startade alltså 1978. Första segrare innan hette Eva Ernström. Sedan har vi haft en hel del celebra vinnare. Evi Palm har varit här, Malin Westlund har varit här och sprungit bland annat under årens lopp. Och vi har ju också då ett speciellt vandringspris i de här tävlingarna. I det tidiga loppet så heter det Ove Memorial Trophy. Och kallat till ära av han som skötte den tidiga idrottsstatistiken under väldigt många år. Och som när jag sa att jag tänkte det stod en tid som ett lopp på stadion för killar i slutet på säsongen. Men det går ordna något för tjejer också. Ja, så. Då tar vi 5000 meter. Det var aldrig någon sprungning i Sverige dessförinnan. 3000 meter var då den allra längsta tävlingssträckan för kvinnor. Men som sagt, vi talade ju om någonting som utspelade sig för mer än ett tredjedels sekel senast. Så det har gått en viss tid. Så kommer Anna joggandes här också. Så då har vi alla på plats för att kunna genomföra den första prisutdelningen. Ja, då är vi klara för prisutdelningen och vi tänkte börja med att se att vi har fått komma fram på en luftunderlig. Det är ju egentligen inte något som vi gillar på 5000 meter, men vi tycker att det är tufft av Stefan att ställa upp och springa, så att vi vill gärna ge honom en liten luftunderlig pris. Så vi är fram till prisfallen, Stefan. Och segerpriset idag var alltså, vi ska se om har fått ordning på allting här. Det har vi fått. Och segerpriset idag var alltså 16.31 och den är tydligare den här för Femotilandet, Kupadåret från Huddinge AIS. Vi spelade Lina Sena. Thank you.
en tjej som aldrig som blev banan före det här året. Och som naturligtvis låter det beteende här på AI-gruppen. Det gjorde dock inte tjejen som har ringa i mål på tiden 17.58 på Vannas här för 15 år sedan. Rådet ska jag också ge Anna Lind. Och på andra plats med preliminärtiden 17.25 och en halv från representanterna Hanna Lindholm. Och säger jag innan som du gjorde i sin första valdag här.